Katastrof. Ale bo ingen bra. Nej. Tung Elinor, ja. Det är super, tänker du det? Ja. Novella. Nej. Och så Hagman. Då ska vi se. Han är välkommen ut. Ja, det är en bra. Ja, nej, det är inte helt det starka, praktiska gänget. Hur kan man stötta bort den bilen? Nej.